till dagens föreläsning om databaser. Det vi ska göra idag är att jag ska ge lite återkoppling på inlämning 1 och de som inte har hämtat sin rapport så ligger de framme. Så ska vi prata mer om datamodellering. Det som vi började med det här med att rita e-diagram som beskriver världen på olika sätt. Och sen ska jag lämna något om inlämning 2 också som är nästa uppgift vi ska lämna. När det gäller inlämningsuppgift så jag tycker det är bra resultat. Det är tydligt att många har tänkt igenom och jobbat bra med den här uppgiften. Sen är det också så att det finns en massa olika sätt att lösa det. Så om jag ger några lösningsförslag här så är inte det enda rätta, utan det finns många sätt att rita likadant. Även om en del saker kommer säkert att vara lika. Man har en identitetstyp som heter spelare, som heter monster. Ja, det är förmodligen lika i de allra flesta lösningar. Jag ska visa några dels vanliga fel som jag har sett. Och sen också ja, hur man kunde ha gjort på en del grejer. Och avbryt och fråga gärna för att det här är liksom när ni ska lära er mer och mer diagram, att få en förståelse för hur man jobbar med det. Det första jag vill säga är att e-diagram, om man nu ska rita det, så är e-diagram ett språk med tydliga regler, tydlig grammatik för vad man får, inte säga, men rita på det språket. Och man kan inte rita lite hur man vill. Till exempel om jag ser en sån här lösning. Spelare och monster. Eller för den delen en lösning där det står spelare och sen en diamantbox. Och sen inte att det är kopplat till en identitetstyp utan ingenstans. Så där går det inte att rita e-diagram, då är det inte ett e-diagram. Man kan inte koppla ihop två identitetstyper med bara ett streck på det där viset. Tanken med e-diagram är att man ska kunna visa det för någon annan och man ska ha ett gemensamt språk. Så där går det inte att göra. Men då förstår ju de andra som tittar på det inte vad det är man har gjort förut. Till exempel ska man kunna lämna över sitt e-diagram när man har gjort analysen av världen till någon annan och så får den andra personen bygga den färdiga databasen. Det är också så att förutom strikta regler för hur man kan rita då, så finns det också regler för vad det hela betyder. Och på en del rapporter så har jag skrivit att det här ser mer ut som en mindmap än som ett e-diagram. Och nu kan det vara ibland missförstås hur ni tänkte, men ofta så är det så att ja, vet ni vad en mindmap är för någonting? Det är lite, man ritar upp lite hur man vill för att beskriva något. Säg att man tänker sig att ja, monstren, de dör och så förlorar de alla saker de bar. Så det här är monster och så dör de och vad händer sen? Jo, de förlorar saker. Eller något sånt. Och sen försöker man rita det där som ett e-diagram. Monster dör, förlorar saker. Men nu ser det i och för sig ut som det ska göra. Det är en diamantbox mellan två identitetstypsboxar. Men vad betyder det där? Ja, vi har, om vi ska tolka det här som e-diagram ska tolkas, ja, vi har monster i databasen som vi lagrar datan. Vi har förlorar saker i databasen. Och vad är en förlorar saker för oss? Vilka attribut ska den ha? Har den en vikt? Eller en färg? Eller vad är det för något? Och den här kopplingen är rätt till många. Då blir det lite konstigt. För i diagrammet, då ska det vara så att fyrkantiga identitetstyper, det är typer av saker som vi lagrar data om i databasen. Monster till exempel. Monster har färg och vikt kanske. Ja, då har varje monster en färg och en vikt.
Det här blir lite konstigt. Så tänk på det att även här ska det vara att någon annan kan läsa er diagrammet och förstå. Här är det då lite mer mindmap-art. Mer om datamodellering alltså. Och det första vi ska titta lite på hur man kan göra det är hierarki. Vad är då en hierarki? Och det, man kan kalla det en pyramidstruktur, till exempel ett företag med anställda och så är de chefer för varandra. Och då kan man skilja på det vi kan kalla homogena och heterogena hierarki. En homogen hierarki, då är det samma typ av sak på alla nivåer i hierarki. Till exempel de där anställda som är chefer för varandra. Då har vi en anställd som är chef för några andra så här. Och de i sin tur kan vara chefer för andra. Ja, det är anställda hela vägen upp. Heterogena hierarki, då är det olika saker. Säg att ett företag är indelat i ett antal avdelningar, jag ritar något som runda ringar nu så man ska se att det är olika saker. Och sen under varje avdelning så finns det ett par anställda som jobbar. Så, då är det olika saker på olika nivåer. Och vi ska titta på hur man gör det där. Vi börjar med hierarkier som består av flera saker. Hur man lagrar det. Och då tänker vi oss att vi har igen vårt företag. Och nu består det av, måste kolla här, alltså, exempel. Lokalkontor med avdelningar och sen anställda under dem. Så att det är lite annorlunda jämfört med det här. Jag har lokalkontor. Här är Moskvakontoret. Här är Örebrokontoret. Och så har vi Kumlakontoret kan vi säga. Så vi har lokalkontor. Och allihopa är ju delar av företaget, så att man kan ha som någon sorts rubrik här, eller sammanbindande sak, att företaget består av eller innehåller Moskvakontoret, Örebrokontoret och Kumlakontoret. Och sen har vi ett antal avdelningar under varje kontor. Moskvakontoret kan ha dataavdelning och städavdelning kan vi säga. Örebrokontoret kanske också har en dataavdelning, en mekanisk avdelning och en säkerhetsavdelning kan vi säga. Och Kumlakontoret har, vad var de då? En transportavdelning med bilar. Ja, till exempel. Och sen så kommer de anställda sen att de anställda hör till en viss avdelning på ett visst lokalkontor i företaget. Och hur modellerar vi detta då? Hur ska man rita upp det här som ett e-diagram? För att ni kommer ihåg, det här är datat i databasen, eller beskrivning av datat. Och här så har vi då schemat som beskriver datat i form av ett e-diagram. Ja, vad ska jag börja med?
en sak som det kan vara lätt att man tror att man ska göra, det är att börja med att rita företaget på det här viset. Och det kan vara okej att göra så i alla fall. Jag vill lagra en del data om själva företaget. Och då kan man behöva en entitetstyp som beskriver då företag. Då finns det bara en instans. Men undvik nu att göra misstaget att rita företag för att det står överst där. Det var ju samma sak som jag gav som exempel med att göra en databas över universiteten. Här säger vi att det finns ett eller flera företag. Det är inte säkert att du behöver. Om vi bara har ett företag, då är kanske företaget mer en överskrift över alltihopa. Och den första entitetstyp vi ska jobba med, det är kontoren. Så jag gör en entitetstyp som heter lokalkontor. För det har jag ju uppenbarligen ett antal sådana som jag ska lagra data om. Och de data jag ska lagra, ja, det kanske är vilken stad lokalkontoret ligger i och ytterligare saker som jag behöver lagra. Vad är det mer jag har? Jag har ju avdelningarna. Så jag gör en entitetstyp avdelning. Det är också ett antal saker som jag har här i databasen. Dataavdelning, städavdelning och så vidare. Och namn. Ja, det har jag både namn för att data heter. Kanske har det ytterligare saker, telefonnummer som man ringer för att komma till den avdelningen. Eller vad det är. Och så nästa entitetstyp, ja, det är de anställda. Så att jag gör en entitetstyp anställd. Och de kanske har namn och nummer och lön, ja, vad det nu är för saker som de behöver. Då har jag gjort det som man egentligen brukar göra när man jobbar med Enneagram. Jag tittar på världen och så har jag analyserat de saker som finns i världen. Vilka saker finns det? Och det finns ett företag, men jag har inte ett antal olika företag. Jag behöver inte lagra något om, så det blir ingen entitetstyp, säger vi i det här fallet. Jag har ett antal kontor, ja, typisk entitetstyp. Ett antal avdelningar, typisk entitetstyp. Anställda, också typisk entitetstyp. Så då har jag gjort den första delen av enmodelleringen. Hitta saker. Sen kommer då kopplingarna med sambanden. Och vi ser ju tydligt här att ja, avdelningarna är ihopkopplade med ett visst kontor. Så låt mig rita det då. Lokalkontoren har avdelningar, eller om jag läser åt andra hållet, avdelningarna hör till ett kontor. Och vad är det? Många till många eller ett till ett? Eller vad är det för något? Ett till många. Varje lokalkontor har flera avdelningar och varje avdelning hör då till ett lokalkontor. Om säkerhetsavdelningen hade hört till flera kontor, då hade det inte varit en hierarki. Och har vi några fullständiga deltagarna? Får vi egentligen fråga någon på företaget här som modellerar. Kan det finnas en lös avdelning som heter till exempel reklamavdelning eller något sånt? I så fall så är det klart. Men om det är så att varje avdelning hör till ett lokalkontor, så får man rita dubbelsträck där. Och skulle det vara så att varje lokalkontor måste ha en avdelning minst, ja, då kan vi rita dubbelsträck där också. Men för att visa då att det är en hierarki där varje avdelning hör till ett kontor, så ritar jag det stängt. Och sen hade vi kopplingen mellan de anställda och avdelningen. Ja, hur ser den kopplingen ut? Jag skriver har där också. Avdelningarna har anställda.
Och sen är det ju även där så att ja, varje anställd har till en avdelning. Verkar som. Och varje anställd, eller fel, varje avdelning har ett antal anställd. Ett till många. Och dubbelsträck här om jag ska visa att det får inte finnas lösa anställda som inte jobbar någonstans. Okej. Okay. Ja, då är vi klara. Det där beskriver ju hierarkin att lokalkontoren har ett antal avdelningar och sen avdelningarna har ett antal anställda. Då blir ju precis den hierarkin som jag ritar upp. Och svårare än så var det inte att bygga en hierarki. Ja, inga frågor. Då, nästa sak vi ska titta på det är då den homogena hierarkin. Där de anställda formar en sån här pyramid. Men det gör vi efter.